God morgon, älsklingar. God morgon. God morgon. Här var det. I full lek. Mm-mm. Hur mår ni? Bra. Är det bra? Mm. Härligt. Mm. Vad leker ni för natten? Med lite gubba. Han leker med lego. Jag leker med dem. Men det är lite lego också. Mm. Mysigt. Ska vi åka upp och åka lite längdskidor? Mm. Härligt. Oj, oj, oj. Har vi skidor allihopa nu? Ja. Gud vad roligt. Morfar köpte skidor till dig igår. Ja, en tidig födelsedagspresent. Perfekt. Vad roligt. Ska vi dra på oss utstyrsel och åka? Ja. Lite snö någonstans. Ja, en annan. En annan dag var det snö. Hej. Hej. Nu går vi åka. Yay. Åka skidor. För vad är alla nu typ? Vadå? Det gäller att hitta på saker ute nu för oss själva. Alla är sjuka, typ. De har till och med stängt en av dina klasser i din skola. Ja, men inte min klass. Inte din klass. Ni har ingen smittspridning i din klass än, i alla fall. Vi får väl se. Mm. Men du går ju hem efter skolan nu och inte går på fritids. Ja. Det är ju rätt bra. Mm. Mm. Men du mår bra än så länge. Kommer pappa i full fart? Ska åka med den här sen? Oh no, de kanske går att dra av, eller? Nej, du får dem på. Ja, ja. Syns att de är nya? Mamma! Vi glömde mina sådana. Mamma! Akta mina skidor! Var det kul att åka skidor? Ja. Och nu går jag baka riddare. Riddare. Vi behöver ha snabbt energipåfyllning. Ja. Så nu ska vi prova att göra fattiga riddare på Lians bröder. Vi ser hur det går. Ja. Vi kommer börja med lite smör. Det kommer bli fina gott. Tror du det? Får jag hälla? Mm. I stekpannan där. Ta mycket smör eller? Ja. Mycket. Oj. Ta liksom så här. Brr, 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 brr. Det blir som en konstverk. Så, och så tar jag den. Så. Ställer vi den där. Så kör vi så. Ska vi sätta på, tror jag. Kanske. Oj. Men den då? Ja, men jag sätter på den. Sätter den på med den. Man kan ju ha kanterna på med kanterna, va? Om man sätter på den, det är bara den.
båda, så är det den och så är det de båda. Här. Nu är plattorna varma. Nej, mm. En sån här. En sån, en tom. Håller du den? Mm. Nu ska vi se. Ska du ta en lila salt? Eller öra kanske? Det är ju mig. Tar ni vattnet istället? Hur många gånger är det nu? Jag väntar lite. Jag vet inte vad det är. Oj, ramlade inte ner från stolen där nu då? För att du ska nypa någon i näsan. Tar du fram en tallrik Linnea så vi kan lägga dem på? Mm. En stor tar jag. Nu ska vi se då. Flera. Nej, vet du vad? Det är jättevarmt. Mamma kan göra det. Ja, jag tar den här på. Så. Hur ska de se ut tror ni? Det blir jättebra. Tror du det? Den kanske behöver ha lite mer eller? Ja, det tror jag. Den är så tjock. Ja, får pappa ta den? Ja. Den har ju inte fått något. Tackan. Tackan. Lite bulle. Mm. Det luktar fantastiskt. Han stänker inte någon han har. Jaså? Nej. Jo då. Nej. Inte på andra sidan då. Jo då. Okej, men ska vi köra snabbt några till här då innan det är, för att det är inte gott att äta de här om de är kalla. Eller? Det är så gott det luktar. Ska vi lägga grillfolie på? Jag vet inte. Då blir det. Då maskar den. Varför lyfter jag dem med handen när jag har ett sån här? Det bränner mig. Men du blir ivrig. Jag blir ivrig. Mm, jag ser det som att jag inte förstår något. Det ryker där borta, mamma. Oj! Ser det gött ut, Liam? Oj, kommer ni! Kom! Jag kan hålla. Jag tänker typ på dagis. Då fick man ju såna här. Va? Och lite på Felix. Simsnäppan. Vi fick potatis och... Håller ni? Så... Ja, men till mellanhåll. Här är han igen. Vi fick yoghurt och vi får mattor. På skolan menar du? Nej, på mormor. Vi kommer få jättemånga. Ska vi ta lite mer mattor? Mamma, vad säger jag? Ska vi smaka? Ja. Mm. Mamma, är det fast? Åh, de har blivit stela. Oj. Nej. Eller? Okej. Men de ska ju vara sådana. Oj, nu fick jag lite av en annan. Här, Liam. Den här är god. Den här tror jag är god. Den kan ta. Den här är god. Då smakar vi. Mm. Oj, den lär på bordet. Vi äter på tre. Oj då. Jag har stoppat det. Ja, men de här kanske man äter med händerna, eller? Mm, vad goda. Du. Ät med handen. Okej. Mm. Mm. Det måste vara smaka. Nu är de goda. Mm. Det gick nästan fortare detta än att rosta dem. Mm. Jaha. Åh gud vad gott. Jag har inte ätit på morgonen här idag. Mm. Varför har vi inte kommit på det här innan? Hä? Det är så gott. Här måste vi bara. Spara? Det tror jag inte är gott. Jag tror man får göra dem och, göra dem och sen äta dem. Det här måste jag göra igen. Mm. Var det gött? Kan man göra det här på morgonen? Ja, när vi kommer upp på morgonen. Mm. Tidigt på morgonen, vi lagar fort. Det här nästan går en bulle. Mm. Smakar som bulle. Och ni magar som bulle. Mm.
Det passar ju bra när man har varit ute och skidor. Mm. Vi försöker göra någonting varje helg, men det är inte så himla lätt nu när det inte finns så mycket att välja på. Nej. Så skidor är ju väldigt bra alternativ. Mm. Man får vara ute och göra något. Ja. Cykla och ut och gå. Ta en dag i veckan och åka upp och åka skidor. Mm. Och sen bara vi hem och baka. Vad är det dags för nu då? Jatsi! Jatsi! Bamse-jatsi! Kom igen då, Lia! En gång till! Vad heter den? Vargen! Vargen! En varg! Nej! Vad bra. Ska vi säga hej då? Hej då! Hej då!